Ja, det går fort I dag. En avvarsel. Jeg vet at det noen som blir til å fly nå. Og noen som sier at han Bjørn har endelig funnet å kasse gått øl. Etiketten på denne flaska stemmer ikke med innholdet, sier jeg. For jeg drikker ikke. T-U-R. Det skulle stå T-U-R. Tuborg, heter de. Men det skulle stå T-U-R. Og så Pess. Det Pessborg, ser jeg seg. Det her faktisk en meksikansk øl. Det en forsøk på å lage en meksikansk øl. Og det kolonnen. Jeg regner med at de fleste vet. Han var vel ikke så... Jeg vet ikke hvor 100% han var. At det skulle... For han var litt redd for at det skulle være underkvalifisert. Jeg skal bare slå ut litt vatten opp I saftglasset. Så, og jeg kan I hvert fall si at det ikke underkarbonisert. Nu lyk kamera igjen. Jeg vil si det sånn. For de som kjenner til noen ør sin... Golden Pale Ale. Nei, Global Pale Ale. Global Pale Ale. Jeg synes fargen minner litt om det. Litt sånn gul kobber. Jeg bruker ikke kommentere fargen så mye om. Ja. Jeg kjenner klassisk amerikansk kommer, synes jeg. Litt av det her, ja. Skogspreger. Kassas kommer. Det skulle ikke forbøse meg at det noe. Hva skal det? Hva skal det faktisk er mine favorittommer? Ja. Amerikansk kommer. Den noe... som minner om mais. Og jeg mener tradisjonelt sett en av bryggene med mais. Men jeg ble overrasket av fargen. Hvis ikke det her litt oksidert, for det her noe. Men nå skal jeg ikke, nå kan jeg gå til at jeg setter meg en usmak I kjeften nok. For når jeg ser korona I butikk, ja, så ser det ut som vatten. Og jeg husker faktisk ikke hvor mange år siden det
Nej, men det är tillbaka för ryggen. Jag fick en kink idag och... Men jag vet ju att den kronan, den lighten, light, är ju lågkalorier. Därför har jag Budweiser en light. Miller har en light. Ja, och så vidare, och så vidare. De kom på, ja, det var bara 70-tal, 80-tal, så började de bara komma allesammans. Och det är stora byggerian då, i Overdammen då, och kommer en sån där utkalla. Och det här, i alla fall kan man säga att du gav. Kalorimässigt. Men sen blir man så nöjd om det. Men jag syns öde var faktiskt bättre på smak än på utseende. För när jag ser på det så syns det där är något. Där fick hon sen låta det igen. Fy skam det, du flyr för mycket. Du vet kan jag snacka om. Och denna gången var det min tur att få mig låter. På din bekostning. Därför. Havna är söt. Men Ulle var fan inte söt. För det var väldigt bitter faktiskt. Så tummelhuv som är. Vi likte där. Och någon annan utgåva av corona än det är light. Den ser jag på blanka flask. För det var så galt faktiskt att det här var nästan på tur att köpa. För de stod ju i sådana pappakar. Man firar upp i mejlen. Alla som är dit och ontakar. Och snäpp ut det i flask. Bara för att bröv. För det har ju smakat där för massor år sedan. Och ja. Det är massor vitser om Budweiser. Och så det vi får köpa på butik i Norge då. Och den corona är fan inte mycket bättre. Men det här då. Jag förstår inte vad det du har varit och sniffat på. Nu är jag inte en stor polfare. Och när jag säger pol så menar jag inte Nordpolen, Sydpolen då. Då menar vi är självfölgelig. Vi må på det. För jag regnar med att det finns en utgåva där och. För den här är starkare än butikutgåva. Det blir inte säkert att den är borten
Det stod ingenting på flaskan. Och nu har de inte GPS, men nu har de inte en todagsmaskin här uppe på rummet. Inte ut i nästa måndag. Så kunde jag ha checkat hur du skrev ben. Jag ser ju att tiden går och ser jag. Det var min tur och och mobba lite igen. Så tog jag, tar det lite tid nu. Och så får du med vara som det. Men jeg kan jo si det sånn, det var ikke noe bart skummel der. Men du, karakter, det er jo da, man må komme frem. Nå kjenner ikke jeg til de sterke kolonene, som sagt. Som kanskje har litt med både folk og alkohol. Og om Bjørn, han er nok så snill i dag. Du skal få en fyr her. Og det er regn. Her kom seg en latter igjen. Men jeg tror vi sier vet sitt. Det var litt lenger der.